into your eyes, I see we're out of time. Är det gott? Ja. I guess no one should play, nobody cross. Ska du äta med gossen också? Ägg då? Hur äter du ägg? Idag är det tisdag och klockan är lite efter 8. Idag ska vi åka runt lite härliga loppisar och vi ska ha en liten mysig mini-babyshower för Petra i trädgården och laga lite lunch och bara mysa hela dagen. Fast fan, det är bra. Hickon satt i granen, skulle skala kottar. Fick han höra barnen, då fick han så bra. Hoppade han från tallegren, stötte han sitt lilla ben och den långa luna svansen. Okej, jag fick ett ryck igår och åkte ner på H&M och köpte lite grejer. Dels till vår mysiga picknick som vi ska ha ute i regnet, men också lite annat gött. Beyond our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way you used to feel. Maybe we rose so fast, maybe we got too high. Yeah. Äkta sån här blus som man kan använda till vilka tillfällen som helst. Och så här armarna, de är ju dröm. Så att trycka ner ett par jeans eller ett par shorts, en kjol. Så, då är vi på G och solen är framme. Okej, shit. Jag måste springa in i bilen. Tjejerna väntar på oss. Vi hörs snart. Okej, då var vi framme vid första loppisen. Här är min absoluta favoritloppis i Södertälje. Viksängen. Här har ni öppettiderna. Ja, hej, korv. Ja. Så, då var vi framme. Hej, älskling. Kan inte jag få se din söta hatt? Det var den gulligaste hatten jag har sett.
秀啊。哦嘿 ，Louis， 过得不咯？Guram. There comes a time when I won't belong on these streets, in these crowds, in this room, in your eyes, and you no longer know whether to stay or to go. Nu har jag i alla fall bestämt mig för att köpa mig guran. Okej, ni är redo gänget? För loppis nummer två. Riktigt bra. Ja, jag fick en ny igår på Instagram. Hur har vi den? Oj. Katastrof. Alla second hand. PMU. Det här händer. Lova, är du taggad? Rotson är taggad. Rotson. Alltså förlåt. You said be careful what you say. We all the ones to talk, and every should have gone this far. I should have told you from the start. No point in playing along or reach for the respect. Can't you see there's nothing left to protect? I'm not gonna last. I'll tell you now. Whatever. Barn, är ni hos Musta? Lova, nu får du visa runt här. Alltså, kan vi äta bullar nu? Ja, snälla, kan vi bara äta? Jag ska byta blöja, jag ska amma, jag ska äta samtidigt, okej? Somewhere down the line, we changed and we grew, and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Jag är så trött som jag ser ut. Helt knäckt. Musten gick ur mig. Vlogga med 4 trötta barn. En höggravid. Trötta morsor. Laga lunch. Fixa fika. Och hinna umgås. Den kombon var inte riktigt så här 100%. Nej gud, alltså jag är helt slut. Jag hann i alla fall filma typ lite av maten. När vi satt på mattan i vardagsrummet. Ja, inte värsta vloggmaterialet, men... Ja, vi får se hur det blir. Gud, jag darrar till och med i handen. Jag känner, varför det är så trött. Och har jag hunnit dricka typ någonting? Nej, kaffe. Gud. Det är helt slut. Men, vad fyndade jag idag? Jag fyndade faktiskt bara gitarren. Och det är inte så bara, det var en riktig kvalitetsskura. Nu är det bara så här, har man köpt en gitarr för 750 spänn, jag prutar faktiskt ner den från 980 till 750, så måste man lära sig att spela. Så jag tänker att det blir mitt mission de kommande veckorna, att lära mig spela.
Det hade varit så dröm att kunna bara dra av en låt. Göra lite eget också, känner jag. Nej, men alltså, för er som inte vet så är jag sjukt musikintresserad. Men jag har aldrig lärt mig spela gitarr. Så ja, det är dags. Mysigt hjärtat. Sover du? Mm. Okej, godnatt. Vill du att mamma ska lära sig att spela lite gitarr? Mm. Så mamma kan dra av en liten låt. Typ Lova, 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 Lova. Vilken låt? Björnen sover. Mm. Björnen sover, björnen sover i sitt lugna bo. Han är... Nu vaknade björnen. Var det för länge sedan jag var ute och sanera? Ja, men skyll på det. Ska vi se. Ja, det var ju inte som back in the days. Åh, myser du? Spelar pappa så bra? Mm. Är det bra när pappa spelar gitarr? Mm. Jag kommer ihåg när vi träffades första gången, älskling, och du skulle köra någon så här. Du tog fram guran och bara... briljerade. Sådär. Då kör du den här. Hurt. I hurt myself today. Hur var den gick då? Är det skönt, hjärtat? Mysigt. I don't know you anymore. Okej. Nu ska vi se. Den vackraste stunden i livet var den när du kom. Och allt var förbjudet. Nej, vänta. Den vackraste... Nej. Den vackraste stunden i livet var... Nu gick det riktigt åt skogen. Hur går det, hjärtat? Nej, det går bra. Vilket gosskrull. De där lockarna. Så jäkla söta. Oj. Kämpa du. Oj. Jag skulle verkligen ligga på den hårda väskan. Det är svårt nu. Ja. Åh, jag märker det. Vet inte riktigt hur det ska gå till. We used to be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. Så det är så vacker kväll. Hör ni fåglarna? Och gör det nu, är det riktigt nära att det står ett hus här. Det är riktigt och riktigt, de kommer dra igång vilken dag som helst. Om vi har tur. Och här nere, i min lilla studio, har min mamma även... yoga.
Så kolla om hon är där inne nu. Här sitter de och har det gött. Här kan ni komma och yoga. Mysigt. Hej hörni, jag tänkte att vi avslutar den här videon idag med min kvällsrutin. Vad säger ni om det va? Det är inget jätteavancerat men det är många som har frågat. Så först ut har vi den här rengöringsprodukten från, jag vet inte ens hur man uttalar det. Jag köpte den på apoteket och den har funkat väldigt bra. Inte för att jag vet hur de ska funka, men de tar bort allt smink i alla fall. Så. Då börjar vi med att ta bort mina härliga öringar. Skaka. Det är som en liten mousse. Den tar även bort så vattenfast mascara har jag märkt. Så. Ren och fräsch. Efter det så använder jag ett serum från Organic by Zara. Gud, nej. Jag har fått en vagel i ögat. Nej. Kände väl att det var någonting med mitt öga. Kolla. Jag är helt röd också. Nej. Det är liksom ont här uppe till och med. Okej, men jag använder denna härliga olja. Det är så mjuk och härlig. En all natural. Massera in den i huden. Så använder jag en nattkräm från Sasko som jag också använt i typ 2 år tror jag. Sjukt nöjd. Den är gjord av den är typ gjord av så här, aloe vera, avokado, oljor och hej och nu såg jag en jäkla massa grejer här men nej. Intensivt vårdande nattkräm rik på ekologiska aloe vera och mjukgörande oljor från avokado och solros. Den välbalanserade formuleringen med vitamin E verkar stärkande och återfuktande samtidigt som den får huden att återhämta sig. Ja men det låter faktiskt som att det skulle kunna stämma. Man blir som en liten. Det är så skönt när man vaknar på morgonen och var fortfarande mjuk. Den är väldigt fet. Kräver inte så mycket. Så. Det som är med den här, alltså använder jag inte oljan innan. Då går den typ inte att applicera på huden. Den blir väldigt så här inte strä men eftersom den är så tjock så blir det ingen flow liksom. Så använd gärna ett serum innan ni använder den här nattkrämen.
Då blir det liksom så här ultimat härlig och god effekt. Det låter som att jag är värsta så här hudproffset, men för mig har den här kombinationen funkat sjukt bra. Jag är inte så himla, jag har inte varit så himla noga med min hudvårdsrutin innan. Jag har typ bara kört på min Nivea, som de flesta av er redan vet. Men nu under så här vinterhalvåret så blir jag så jäkla torr, så det har liksom inte räckt att använda den. På sommaren så tiden är ute på ön och så har jag typ bara med mig den här, och på sommaren funkar det toppen. Men om jag vill ta hand om den så här extra mycket så använder jag de här produkterna. Det här är min Toms middag. Tom äter lite kör. Och jag äter lite, vad fan heter det, kärleksmums. Ska ta kött och leva, annars kan det kvitta. Okej. Tack för att ni har tittat på kanalen. Hoppas ni tyckte att det var kul. Gud, vi är helt kolsvart här. Så, nej, men alltså allvarligt, jag blir rädd. Kan man prata i sin mun? Okej. Som du köper på typ Ica. Som jag har lagt i en liten burk. Sen använder jag Tattoo Brow från Maybelline. Och när du köper den får du även en sån borste till, som du behöver för att både applicera tvålen och färgen i Brow Tattoo. Så det första man gör är att du doppar den här sidan av borsten i vattnet, gnuggar tvålen så, gott älskling, så, ja, ta tutte. Vill du ha tutte? Så börjar vi.
ser ni. Gud vad svårt. Men så här, då börjar man liksom kamma upp ögonbrynen. Ser ni? Nu liksom stannar de på sin plats. Jag har märkt att det är sjukt viktigt att tvätta den här änden på borsten varje gång. För annars blir den liksom omöjlig att jobba med. Så tvätta den. Det kanske är jag har märkt att det också är lite bra att den är lite fuktig när du börjar jobba med denna. Så vad vi gör nu är att doppa penseln här i. Jag har färgen medium brown. Så jag doppar. Men så bara gör jag så här. I riktning med håret. Lös bara. To your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. Står du på vagnen? Jag kommer gå sönder hjärtat. Busfrö. Maybe we run so fast, maybe we got too high. But